ungdomarna, om jag är kategorisk, men bara för att försöka vara så tydlig jag kan. Alltså det är så smärtsamma saker som jag vågar påstå att samtliga av dessa barn och ungdomar har varit med om. De har varit med om situationer där känslolivet har krossats på ett eller annat sätt. Mer eller mindre. Varpå ett försvar, ett skydd som är fullkomligt sunt har byggts upp. Det kan vara allt ifrån mobbning. Det kan vara ett utanförskap i skolan. Det kan vara en känsla av att lärarna inte har sett dem. Att föräldrarna inte ser dem. Det kan finnas en misshandelsproblematik. Eller att de har bevittnat allt ifrån misshandel, övervåld. De kan ha varit utsatta för någon form av sexuellt övergrepp. Eller sett någon annan viktig person blivit utsatt. För det finns alltid en förklaring till när ett barn eller ungdom agerar. Och att det är ett svar på att någonting gör väldigt, väldigt ont in i hjärtat på dem. Och om vi då inte har personal som förstår det här och som inte har verktyg att kunna bemöta och möta upp detta. Alltså det får ju katastrofala följder. I värsta fall så vill den unga människan ta sitt liv. Eller rekryteras till kriminella nätverk eller går med i ett sammanhang som är oerhört destruktiv. Jag tänker att många ungdomar kan hålla på med droger. De kanske börjar för att de tycker det är kul, vill pröva. Vissa andra ungdomar börjar för att döva smärta. Döva de här tårarna jag pratar om. Och om vi då vuxna inte förstår och kan se bakom orsaken till varför unga människor gör så här. Och då tappar vi dem. Vi sviker dem. Jag tänker att vi ska aldrig någon gång tillåta en ung människa straffas ut från skolan. Jag tänker att det behövs kunskapsbildning hos lärare. Det behövs kunskapsbildning hos rektorer, kuratorer, syokonsulenter. Inom även socialsekreterare som har hand om ärendena. Och inte minst personal som jobbar med det. Det räcker inte med ärendehandledning och diskutera fall från fall. Utan vi måste sätta fokus på oss själva. Vad är mina brister? Vad är mina styrkor i mitt professionella arbete? När misslyckas jag? Vi får aldrig glömma av att när väl en ungdom blir sedd så svarar den an, lyssnar. För ungdomar vill göra gott. De vill göra bra. Men om de inte har någon att relatera till i det här. Vi i Sverige har en del att jobba med när det gäller våra barn och ungdomar. Både på SIS-institutioner, olika HVBM, runt om. Vi har en mängd olika saker. På våra socialkontor, våra skolor. Och jag är av den tron att jag tror att alla vill väl. Men när vi saknar kunskap och inte förstår, det är då det kan bli väldigt fel.